här på altanen så länge. Soffa. Så kommer farsan snart. Han brukar vara här ute när morsan har så jättedåliga morgonhumör. Flytta på dig! Vad dig? Det var morsans morgonhumör. Bettan, kan vi inte vänta med detta? Vänta? Igår kväll så ville du att vi skulle gifta oss med en gång. Ja. Var det någonting särskilt? Det hade ju kikaren då kanske. Hej. Tror du jag är dum eller? Nej, men Bettan! Jag blir så generad. Ja, det är ju därför jag älskar dig, lille plutten. Är det säkert att jag är den första? Ja. Nej, jag säger som den gamla gubben, det är bäst jag rör på mig så jag inte står här och stuvnar. Jag köpte choklad till farin, tror du han tycker om det? Det gör han om det är punch i. Är han sträng, din far? Nej då. Om du vill att han ska lyssna på det, så skräm honom. Skräm? Ja, det funkar. Det gör morsan. Men nu är jag tvungen att gå på mordvisning, men att jag ringer dig ikväll hur efter det har gått. Okej. Hej då, lille gullefjunet. Hej då. Hej. Skulle jag vara rädd för en gammal gniden tekodirektör? Hej. Det ska mer till än så för att skrämma mig. Hit härifrån! Yep. Ja. Du får hålla dig här ute, Ludvig, medan jag städar. Och det är inte lönt att du gnäller. För det var du som ville ha den här dyra altanen, så då kan du vara här med. Och så dra ihop knäna. Åh! Du är så julbent så du ser ut som ett alkoholiserat cykelställ. Rör inte spriten! Men Ines, jag måste ha min bokföring så jag har någonting att jobba med. Jag måste ha bokföring så jag har någonting att jobba. Nej, som fan. Inte visste jag att jag hade lagt in bokföringar på hårddisken. Och jämmer då, sicka läsning. Rena rama rysan, jag vet. Ja, det har blivit lite smått och gott under året, sa han som spydde på nyårsafton. Jag klarar inte upp det här. Jag får ringa banken och ta ett lån. Nu ska jag här ta sig med hårdhandska. Får jag tala med Engvall? Ja, så är det Engvall. Ja, det var Ludvig Olsson detta bara. Nej då, jag vill ingenting. Jag tänkte bara ringa och höra hur det är. Jo tack, det är något sån här. En hela uppe mellan de bäddar. Från det ena till det andra med ett litet tredje. Det är så här att jag har gjort en liten felsatsning. Nu igen, ja. Jo, jag la upp hela min produktion på kalasbyxor i ylle. Fina pastellfärger, nylonförstärkta i grenen. Men de sålde inte, så nu ligger jag på 100 000 par kalasbyxor. Och det gör att jag ligger lite illa. Till. Ja. Jag tänkte ett litet lån på... Ja, ett par miljoner. Alltså. Nej. Men en liten miljon kan... Kanske inte det heller, nej. Och det är en jävligt liten halv miljon. Nej. Jag förstår inte någonting. Jag klarar inte upp det här. Vad har jag här? Tomflaskor. Vad är detta? Vinglögg och singo. Ja, det kan gå. Det gäller bara att få den först att stanna. Fy fan, det vore någonting för getinga dig. Och så det här bubbla brevet mig. Kör ihop sig. Kommer på lördag för att hämta förskottet. Puss och kram, Maurlin. Maurlin. Någonting som luktar så gott kan innehålla så mycket skit.
Vem är han? Gribb. Knut Gribb, privatdetektiv. Jag skulle vara han. Ja, det var bra att han kunde komma. I firma Gaft. Va? I firma Gaft. I firma Gaft. Mm. Nej, nej. Alltså, G-A-F-P. Gör allt för pengar. Ja, vem fan gör inte det? Sätts. Ja, jo, det är nämligen på detta viset nu för att göra... Hallå. Ja. Nu sätter han i Geiss-stolen. Geiss-stolen? Ja, lägger den ner kan den inte sjunka. Ja, för de... Göra långer historia korter. Jag har fått ett utpressningsbrev. Ett utpressningsbrev, jaha. Och hur såg det ut? Ja, det var ett litet vanligt vitt fodrat kuvert. Mm, det kanske är det minsta man kan fodra. Alltså där in. Ja, det är kanske lika bra jag får hela storyn-direktören. Ja, det kan han få. Ja. Det var ingenting märkligt alls. Vi kanske ska börja med en liten drink först. Ja. Det kan vara, ja, det kan vara gott att få en liten innan vi kommer igång. Ja, ja, ja. Ja, så vi kommer igång. Och en Miro. Miro? Ja, nu har Miro där. Nej, det är Grönstedt. Grönstedt? Ja. Varsågod. Jag ska vi se. Det blir lagom. Ja, det blev jävligt lag. Ja, det var ju ingen bjässe det här precis. Nej, du har fått en Mariasin. Mariasin? Ja, en liten jävel. Sätts. Jo, som sagt var, förra lite tid sedan var vi i Stockholm. Ja, det förresten det var svenska trikåendekläder-tillverkares årskongress. Ja, så de ja. Och efter kongressen slut gick jag och några gubba och titta på After Dark. After Dark heter det. Mm. Ja, och det var det jag råkade träffa en liten dam. Ja, hon var förresten dansös och sångerska. Ja, i After Dark då ja. Mm. Nej, fan, jag ligger inte åt det hållet. Nej, hon jobbar på ett kulturellt ställe. Ja, ja. Nattklubb Stick In heter det. Ja, jag tror att jag har det hela fullständigt klart för mig. Ni bjöd alltså damen till ett bord. Och där serverar ni ett par, tre glas likör. Nej, whisky. Ja, ja. Lauder. Lauder heter det. Nej, det heter Lauder. Ja, ja. Och sedan så blir ni hembjuden till Laudret. Eller lådret. Damen. Jo, det vill säga att det blir så. Men jag kan säga att jag är inte som för sex. Nej. Jag har varit gifter med Ines i 40 år så det har inte blivit någon vane. Men nu skriver den här damen och kräver mer på 50 000 riksdaler. Oj då. Stannade ni över natten hos damen? Ja. Ja. Mm. Vad det som fick henne att tro att hon var värd en sån hiskelig timpeng? Ja, ja. Jag erbjöd henne jobb som dansös och ett litet förskott. Ja. Jag sa att jag var delägare i nattklubb. Love Price Paradise. Är ni det? Nej, men jag kom inte på något annat i hastigheten. Man ska inte prata så mycket när man dricker. Då rinner det lätt utanför. Ja. Problemet är att jag har inga pengar. Mm. Men jag har kalasbyxor. Oj, oj, oj. Och för 50 000 är det inga problem. Och det är fina pastellfärger. Ja. Nylonförstärkta i grenen. Ja, förmodar att sådana grenar behövde inte den damen. Nej, det hon hade, det var det tunnaste jag har sett. Ja, just. Och de var så små. Var de små? Så små. Ja, de var så små. Så hade den knycklat ihop dem. Så hade de fått plats i näsen. Men det har ju inte med detta att göra. Nu skriver damen att hon kommer för att hämta pengar på lördag. Ja, och lördag det är idag, förstår han. Ja, det förstod jag redan i morse när jag vaknade. Ja, så jaha. Så direktören vill alltså ha ett gott råd i den här delikata kvinnohistorien. Ja, han får gå ut och sätta sig i hammocken och fundera ut någonting. Ja då, jag tänker bra bland blommor och blad. Men skynda sig bara. Det kan gälla sekunder. Ja, för att tala om sekunder. Eller vad säger jag? Så råkar jag ha en liten post
aktier här i aktiebolag Hälsa Hem. Är det det där hälsokostföretaget som sålde olja som skulle mjuka upp musklerna? Precis, precis. Jag har en post här på 1000 aktier för 2500 kronor stycket. Det blir 2,5 miljoner. Har du fick sån eksem av den där salva så de kunde riva morötter på ryggen? De är inte värda att skänka till pappersinsamling en gång. Ja, alltså. Fiskar åren en sån dag det har varit hela vecka. Och inget brännvin var. Han var hans gränsmänniska. Förlåt, god dag, mitt namn är Svante Tornefjun. Tornefjun? Ja. Åh, fy fan. Jag förmodar att det är direktör Olsson jag tilltalar. Ja, detta är direktör Olsson, men han tilltalar inte mer. Men har inte direktörens dotter Bettan förberett min ankomst? Jag säger det, han som är den lille pottefianten. Ja, hon brukar kalla mig så ibland. Hon brukar det, ja. Men hon har inget förstånd. Och det har hon efter sin mor. Vi hade liksom räknat med att slå våra påsar ihop, så att säga. Ja, så jag har räknat med att slå ihop era påsar. Då kan jag tala om för honom att han har räknat fel. Och en mag som inte kan räkna vill inte jag ha. Eller hur är hans ekonomi? Nej, ibland är den så, men ibland är den så. Ja, men hur är den just nu? Just nu är den så. Men det blir nog snart så igen. Jag brukar säga som pappa, i brist på egna framgångar får man söka tröst i andras motgångar. Vad har han för arbete? Min far är bubblet. Han jobbar på tibblet, och han lånar ut böcker. Ja, men han skälver. Jag tror nog på att jag är lite nervös som jag själv, tror jag. Jag menar vad du jobbar med själv. Oh. Ja. Jag jobbar på Skatteverket. Här handlar om utredningar. Ja, skit är i vad han jobbar. Skatteverket, vad fan springer här skicken för att jobba på Skatteverket? Så han och min lilla Bettan hoppnade i soffan och jag kanske skulle bjuda på en liten drink. I alla fall, jag har en liten flaska här och en perma. Perma! Ligger de och skräpar att du... Gamla kalsongmönster bara. Och har någonting som stimulerar intelligensen. Vill han ha en liten jävel? Jag kan behöva en nu. Ja, så han jobbar på Skatteverket. Ja, det var ju roligt. Välkommen. Ja, vi ska nog komma överens, det ser vi säkert. Vi ska se hur vi ska kunna lägga upp detta. Vi ska säkert komma på lösningar. Jag säger så här. Ta Bettan och slitna med hälsa. Nej, men direktören, då förlovar vi oss redan ikväll. Och det gör ute i det magjäkel. Sätt sig. Skål och välkommen. Ja, direktören, jag kanske ska avslöja en sak. Bettan sa att det enda sättet att få direktören att lyssna, det var genom att skrämmas. Så hon dig? Ja. Så hon sa det där med att jag jobbar på Skatteverket, det var bara ett påhet. Var det det? Ja. Nej, jag är arbetslös. Fast jag hjälper pappa på tubblet bibliotivt på dagarna. Yes. Så han jobbar inte på Så han jobbar inte på Skatteverket? Nej, det var bara ett påhet. Ja. Var det bara ett påhet? Ja. Så han jobbar ut! Förbannade drömmarna har vi sett och djup! Och så ligger ett helt års bokföring i swimmingpölen. Dra åt helvete! Fattiglapp! Alltså, hade jag suttit i den stolen så hade jag varit lika fin direktör som han. Det är så här ifrån! Gubbjävel! Gubbjävel? Det var ju krut i den pajken. Han kanske kunde sälja på Småland. Vänta, vad var det han sa? Om han satt i den stolen kunde han vara lika fin direktör som jag. Men där har vi ju hela lösningen. Potteflasken! Potteflasken! Kom nu.
Nu ska inte vi bråka. Nej, vi ska nog komma överens. Sätt sig här nu och gör så riktigt bekvämer här, så ska jag hälla upp en liten drink till honom. Tack, jag vill ingen ha. Nej, nej, jag ska inte missbruka såna saker. Det kan bli som jommelskap, det kan bli som konkurser och skilsmässor, det kan bli som ont. Det var gott. Nu ska vi se, vad var vi nu? Fattiglapp. Ja, bara skoja. Ja, det är skämtet, förstår inte jag. Ja. Jo, det var när han sa att han kunde vara lika fin direktör som jag. Så tänkte jag att han ska få bevisa det. Bevisa? Ja, det är nämligen så här att... För en liten tid sedan var jag i Stockholm och då råkade jag träffa en liten dam som jag så ja, det vill säga att det var helt vanlig liten dam som är så direktören har så att säga hoppat i fel swimmingpool. Ja, så kan man trycka ur sig om en väl. Doppat en gång för mycket. Ja. Ja, men det var inte konstigt. Nej, för det var när hon sjöng som jag blev alldeles betagen. Hon sjöng den här beten I wanna be loved by you. Hon sjöng så grant. Så benat och Theo själva och resta på detta vis. De bar mig inte. Sicka röst. Det hade varit roligt att höra den damen sjunga. Eller jag aldrig mer som jag skämde ut med. Men jag tänkte när han sa att han kan vara lika fin direktör som jag, så tänkte han ska få bli det. Och så när hon kommer hit får hon ju se att inte det är jag som är direktör. Då förstår hon att hon blivit lurat där vänner på klacken och rent Stockholm. Ja. Ja, men direktören Bettan kommer ju känna igen mig. Ja, han får ju maskera sig såklart. Bygga om och ändra grejer kan han göra. Vad säger han? Ja. Då var det väl bara frågan om lönen då, direktören. Vad ska han ha? Jag vill ha Bettan. Ja, det var jävligt. Det var jävligt billigt. Ja. Ordnar han detta blir det inga problem. Ja, i så fall ska jag bli en toppendirektör, direktör. Ja, skynda sig nu bara. Ja, det var jättebra detta. Jag ordnade sig. Då är det bara de förbannade kalasbyxorna med som jag skulle bli av med. Om jag skulle försöka sälja dem till Billy Bott. Han är ju intresserad av allting som rör underlivet. Ja. Men det är klart en som har köpt med skit och med, det är ju Skarabett. Det är bara det att det går inte att ringa till honom och sälja någonting. För då förstår han att jag är angelägen att bli av med ett, och då bjuder han för dåligt. Vänta lite, så kan jag göra. Vi ser Bert Karlsson, KKKK, konkurser, Bert Karlsson. Ja, vem är det jag talar med? Är det Berts sekreterare? Ja. Hälsa Bert att detta är Billy Butt som ringer. Hälsa Bert det svinet. Att han gör fasen i att köpa Ludvig Olssons parti med kalasbyxor, för de ska jag ha. Ja, nu är det bara frågan om sekunder. Nu säger sekreterska till Bert att han inte får köpa dem, och då blir han som en unge och häver sig på telefonen och rickar. Ja, men Ludvig Olsson, Bert Karlsson, vem är det? Vad sa du? Yes, är det Skarabett? Är det du? Jag hör dig. Yes, har du hört dig? Jajamännen. Jag ligger på 100 000 par kalasbyxor. Fina pastellfärger. Nylonförstärkta i grenen. Jag har dem i small, medium, large och krysslarge. Ja. De i krysslarge gjorde vi inte i chockrosa. Nej, vi resonerade så på firman. Vi tyckte det blev för jävla mö på en gång. Ja. Så han? Jajamännen, han ska få dem för mitt självkostnadspris. 25 kronor på året. 100 000 på året blir 2,5 miljoner om man tar allihop. 10 kronor på året? Det är för... Nej, ja, det... Ja, det blir... Ja, det blir 1 miljon. Jag kan räkna. Ja, men... Vänta, Karlsson, jag måste titta på min kalkyl. Vänta lite här.
Och han vill ge en hel miljon för kalasbyxorna. Sicken jävla idiot. Ibland säger de att det regnar en manna ifrån himmelen, men idag riktigt dråsar det ju ner. Och allt rätt över med. Fy fan, Karlsson, så svårt det blir. Kan vi inte se en någon halver? Jag får fundera på det lite. Ring jättemiddag igen så gör vi upp affären. Ja, hej Mese. En miljon härliga svenska kompisar. En miljon röda rosor vill jag ge dig. En miljon röda rosor. Vad är det med dig? Jag är glad. Det är någonting du borde prova någon gång. Farsan, jag lånar din laddare. Ja, men sätt in bara. Varför sätter du biltelefonen där, Bettan? Det vet du, den laddar upp apparaten så den får full kraft. En sån ställning skulle du behöva stå i. Kom nu morsa, så vi skönar oss. Ja, vi ska på mannekänguppvisning. Ska du vara med på mannekänguppvisning? Ja. Är det för blinda då? Vad sa du? Jag sa då får illa gå om vi ska hinna då. Vi är personligen inbjudna av Pelle Blomberg. Pelle Blomberg. Förbannade påstår du schimpans. Han tycker om våran Bettan, jaha. Han är kär i henne. Nej, morsan, jag har ju Svante, det vet du, la. Ja, men Blomberg passar dig mycket bättre. Ja, men jag är inte kär i Blomberg. Ja, men lilla Bettan, kär och kär. Jag var väl kär i din far när vi gifte oss och titta hur det gick. Nej, jag ska säga dig något. Det är mycket bättre att gifta sig med någon som man inte tycker om överhuvudtaget. Så kan ju ingen säga det. Jo, då, för då kan det bara bli bättre. Och jag har bjudit hem Pelle Blomberg på te hit efteråt. Nej. Och du går inte in i huset och skitar ner nu, Ludvig. Hej då, farsan. Hej, lilla duva. Stopp! Bettan, vad gör du? Gå inte så nära honom. Tänk på att du ska köra. Hej med er nu då. Jag slår nu riktigt lösa för en gångs skull. Jag har inte bråttom hem utan... Det var värst. Vad du är angelägen om att vi ska hålla oss borta, ditt lilla nöss. Vad är det nu du har på gång här? Ja, det vill säga att det kommer en skolkamrat på besök. Ja. Och då skulle inte vi duga. Nej. Va? Jo då, men han stannar så kort i stund. Så han stannar bara mellan två tåg. Så det är bara ut in swish pung pam, bara så är han borta som en snabbis ungefär, om du vet vad det är. Ja. När det gäller dig, Ludvig, då är det en drink innan maten. Kom nu, morsan. Ja. Och farsan, knäpp västen. Knäpp? Då är det du som har smittat mig i så fall. Knäpp västen. Och så dra ihop knäna. Åh, herregud. Du är så julbent så gris kunde springa mellan benen på dig. Spring då. Vad sa du? Jag tar hej då. Rör inte spriten. Du har i alla fall ett jämnt och bra humör. Nu, direktören, så har jag kommit på lösningen. Alltså när damen kommer från Stockholm här, så säger vi att direktören är utblottad. Utblottad? Ja visst, att han har spekulerat i aktier. Svindlande affärer. Hur låter det? Ja, det kan. Ja, det låter bra. Ja. Och då bör vi nog öka trovärdigheten något. Så det vore nog bra ändå om direktören köpte de här aktierna. Aktiebolag Hälsa Hem. Inte för 2500 kronor stycket. Nej. Låt säga ett vänskapspris. 1500. Ja, eller 500. Eller 4, eller 3, 2, eller 2. Ja, nej, vi gör inte så. Det var lite dumt. Jag tycker inte han verkar riktigt klok.
Ja, visst det är jag. Det har jag papper på. Från psyket. Där står det klart och tydligt att tidigare led herr Grib av dåligt förstånd. Men han numera är helt befriad från detta. Vad gör han nu? Jag tänker. Har han tänkt färdigt nu? Nej. Han kan nog inte stå här och tänka på mattorna. Då går jag ut och tänker i rabatterna. Mm. Men förresten, direktören, de här aktierna, 50 kronor. Det är åt helvete för dyrt, alltså. Direktör Olsson. Det är jag som ska vara er ställföreträdare för en dag. Är det Puttefnasken? Ja. Men han är ju fantastisk. Han är ju strålande. Han ser ju inte kloker ut. Nej, jag ska ju spela din roll. Men nu gäller att vi lägger på ett koll. Jag tycker jag såg det i Stockholm kan komma i taxi här utanför. Då smiter jag. Nej, direktören. När jag var på teatern och lånade de här grejerna så tog jag med detta med. Ta den. Ta den. Och så sätter vi på detta ser du. Vadå för? Jo, så ställer du dig bort i hörnet där. Och så börjar du damma, ser du. Damma? Mm. Då får du ju se mig. Men lita på mig, planen är vattentätt. Det kan det ju inte vara. De kommer inte få se mig, så kommer de inte dyka på mig och så vill jag ha 50 000. Utav en fattig bekänt. Förstår du, varenda människa att en som jobbar åt Ludvig Olsson. Han har det inte fett. Just det. Vad fan säger du? Tjena! God dag! Jag heter Merlin. Är det här direktör Ludvig Olsson bor? Ja, vad kan jag stå till tjänst med? Ja, nej, jag skulle ju vilja träffa honom personligen. Jag tror inte jag kan bli så mycket personligare än jag är just nu. Nej, du, lägg av nu va. Du vet att här har jag åkt i 50 mil. Så sila snacket är du snäll. Ja, men jag är Ludvig Olsson. Herregud, fråga vem som helst. Vem är den stilige karen som spatserar där borta? Ja, men det är ju Ludvig Olsson, det skulle de säga direkt. Fråga vem som helst, fråga min bekänt. Kör han här. Ja, men det är han där. Lägg av nu. Ja, för det kan ju ändå inte vara sant. Det verkar som fröken har råkat ut för en bedragare. Åh, nej. Säg mig, hur såg han ut? Ja, 60 bast ungefär. Taskig andedräkt. Luktar gammal fylla. Och gick som en gorilla ungefär. Fruktansvärt ljudbent. Ja, som brud så kan man ju undra varför det ger så stort utrymme mellan benen. Sa han som hade den inom parentes. Han är ju van att bli besviken. Fler kännetecken var han viktig, skrytsam. Skrytsam, det var förnamnet. Vet du, efter 5 whisky ägde han en hel nattklubb. Just det. Se mig fröken, vad jobbar ni med? Jag är dansös. Sjunger ni inte? Nej, för helvete. Åh, jag älskar att sjunga. Säg mig fröken, kan ni den här I wanna be loved by you? Det är min lilla specialare. Vill du höra den? Hemskt gärna. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, oh, I do be you. Där är han ju. Hör du lovade mig ett förskott. Ja, det här är alltså min bekänt, Jan. Ja, han heter egentligen Jansson, men vi kallar honom för Jan, eller hur Jansson? Ja, men det är jag som är bekänt här, ja. Och inte ett öre har jag heller, Jansson. Och det här är alltså Janssons frestelse. Ja, det är oheliga tängen. Jag tar det själv. Nej, inte lite. Ludvig Olsson? Från Skara? Jag hinner inte prata, du får ringa senare. Adjö! Vad är det med Sean? Det var bara hjärtat som stannade, ingen fara. Det går snart över.
Säg mig, Merlin, skulle ni vilja stanna här som min gäst i huset över natten? Nej, det går tyvärr inte. Det är komplett finito och omöjligt. Vad menar jag? Vi har inget gästrum ledigt. Anticimex har lagt ut gift där. Det är riktigt krälla kröp och sådana här små jävlar. Ah! Nej, men något rum har väl Jean? Ja, direktören menar nog spindelrummet. Men där har det kommit in lite skorpioner. Och så spökar det. Ni får förlåta honom, bara hans sätt att skämta. Nog stannar väl fröken? Nej. Nej, men stanna fröken, kan vi diskutera pengarna? Imorgon. Och du till. Ja, vi närmare eftertanke så är jag nog väldigt trött efter resan. Då stannar fröken? Ja. Underbart. Jean, visa genast fröken Merlin till spindelrummet. Hon kan kräla dit själv. Hej då så länge. Ta till höger med fladdermössorna. Och slänt inte på några huggormar. Det här ska du få ångra. Din förbannade... Jean! Nu skulle jag väldigt gärna vilja ha hjälp med väskan, tack. Jag menar, det ska bli så jävla roligt att bära den. Så... Plutta iväg med väskan, Jean. Kill, kill, kill! Åh, hoppsan! Hoppsan! Åh! Nu vet jag vad jag ska sätta den sen. Det här börjar bli riktigt roligt det här. Nu direktören så har jag lösningen. Vi ska... Ursäkta. Fel altan. Ursäkta mig, det ringer här. Så. Ja. Ludvig Olsson? Så från Skara? Ja, det är väl möjligt. Han har ringt till små underliga som ringer hit agenter och sånt. Va? Skulle jag? För 10 kronor paret? Det är ju löjligt. Det allmänna marknadsläget är mycket högre. Skulle vi ha varit överens? Höj till 30 så kommer ni överens. Nej, jag hinner inte prata mer nu. Jag väntar ett viktigt samtal från den Wallenberga ju. Åh, tusan! Wallenberg? Ja, alltså Wallenberg-koncernen håller alltså på att omstrukturera. Och vill ha några riktiga råd av mig. Det är något som inte stämmer här. No? Ja, alltså den direktör Olsson jag talade med innan, han var mera gråhårig och så var han julbent. Då har du ju pratat med min bekänt, Jean. Åh, tusan. Åh, tusan. Jaja, Gribb. Knut Gribb. Privatdetektiv. Ja, direktören är händelsevis inte intresserad av aktier. Nej. Aktier? Jo då, som hobby någon gång, de är ju intressanta än frimärken och inte är de så små heller, eller? Små? Jämför man så är de ju gigantiska. Jag råkar ha en liten postaktie här i aktiebolaget Hälsa Hem. De gör såna här hälsokostprodukter. Så. Det låter ju sunt. Oj, sunt. Det är väldigt fint papper. Rasande fint papper. En riktig guldgruva. Så? Jaha då. Det ligger till så att jag representerar en stor fräsare. Men det har inte gått bra för honom. Nej, det har det inte. Hans företag har blivit granskad av samhällsredaktionen Striptease. Och det gör Skatteverket efter och klösar honom på ryggen. Och så kommer facket och slås allt i såret. Och så har han en Opel Rekord. Men det värsta är hans son. Hans son har gått med i livets ord. Ge dem en reskassa till Schweiz och gör det själv till miljardär. Ja, vad kostar dem? I stort sett ingenting. Det låter ju billigt. Jo visst, det är 1000 aktier. 2500 kronor stycket, det blir 2,5 miljoner. Ja, som tekodirektör så måste jag nog peruta, låt oss säga, 1,5. Säg 2. Två? Sa ni 2?
Ja. Ja, men då är affären klar. Så ja, men det gick väldigt fort. Det gick undan. Nu har jag nog inte så mycket kontanter här, tror jag. Ja, men det löser vi. Det löser vi. Det tar vi bara en sån här, förstår du. Så, och så ska vi ha penna. Den har vi här. Här kommer jag med pennan. Ja. Jag skriver helt enkelt här. 2 000 000 000. Oh, det är ett nöje att göra affärer med nollor. Eller ja. Så skriver ni helt enkelt under här bara så. Den fungerar inte. Vad säger ni? Ska du svika med det jävla hemmabygget? Här kommer jag med nya pennor. Nya friska pennor. Så ja. Ludvig Olsson. Ja! Tusen tack. Vi mötas, min vän. Och vi skiljas igen. Men vi skiljs med ett leende. Vad säger jag? Väldigt fina papper. Tänk att det gick så lätt att pruta en halv miljon. Jag har nog sinne för det här med affärer. Ludvig Olsson. Från Skara igen. Så du ger det inte. Nej, inga 10 kronor. 30 har jag sagt. Vi kan säga 25 då. Jag vill inte ge det, så får du vara utan kalasbyxor. Adjö. Vem var det som han sa som skulle vara utan kalasbyxor? Merlin! Ja, chefen. Jag kom bara ner för att höra om jag kunde få tvätta resan av mig. Det ser himla skönt att ta ett bad. Inga problem. Sean, gå genast och tappa upp ett varmt och skönt bad åt fröken Merlin. Tack! Du, vi ses lite senare. Snygging. Oh. Det ska bli jävligt varmt och gott. Plutta iväg nu, tappa upp. Plutta hit och plutta dit. Vi har lite vi skulle behöva diskutera. Ja, men då måste jag gå på toaletten först. Skynda dig då. Ja. Men då får du ta den här nere i hallen. För där i badrummet ligger utpressiska och svabbar sig. Hör, och så ta långa steg där inne så inte du sketnar ner. Då får jag fan för dig. Vad innest inne i? Vad gör du? Jag sitter... Åh, jävla. Jag spädar och gör fint när du kommer hem, älskling. Nu har spriten tagit hårt. Ta av det där löjliga förklädet, Ludvig, och skärp till dig lite. Pelle Blomberg är ju här vilken minut som helst och jag måste gå på toaletten och fixa till mig. Och så dra ihop knäna. Och är allt bra söter, det lilla lammet. Det är upptaget, Ludvig. Vem är där? Ja, just det. Ja, det är min skolkamrat som är det. Jaha. Du får ta den toaletten i badrummet. Ja, det... Nej, fan, det är inte... Ludvig! Men varför inte då? Nej. Vattnet har gått. Vattnet har gått sönder. Åh, nej. Ja, men det är pissar där jag brukar stänka när jag pissar. Och så har jag städat i trappa och det är inte tak. Du har städat. Flytta på dig. Nej, det går inte. Flytta på dig. Det går inte. Ludvig! Hinna mig för att gå på toaletten. Jag måste kamma mig och pudra näsan. Pudra kan jag göra. Flytta dit dig nu så hämtar jag hagelbössan. Alltså, vad du än så är du fel, din förbannade lustbuden. Ludvig, vad säger du? Jag sa bara det, jag blev gammal. Vänskap rostar aldrig. Du behöver väl inte skrika på det viset, han är väl inte död? Nej. Jo, men han är stendöv. Nej, det ser bara på ena örat. På det andra, där hör han inte heller. Idag, för han har fått en prop i det. Aj. Så det är ingen lättare att försöka tala. Ja, men du kan presentera mig, Ludvig.
Detta! Min kära skolkamrat Svantesson är min hustru Ines. Och där! Detta är Svantesson. Jag är smickrad att få göra er bekantskap, min sköna. Det tar jag bort. Ludvig här, han fick alltid de vackraste flickorna. Ja, vi brukade kalla honom för flickornas lilla Ludde. Till mig har han sagt att jag var den första flickan han har kysst. Den största, ja. Det är frågan. Det var ju så många. Var det många? Långa, ja. Både korta och långa. Jo, här kommer det fram saker, ska jag säga. Där har du fel! Nu pratar du i det heldöva örat, Ludvig. Det där med att jag skulle ha kysst flickor, det var fel! Visst var det fel. Ja. Det sa jag många gånger. Men du var ju så vild. Det här ska vi prata om sen, Ludvig. Men Ines skulle inte Bettan komma hem? Jo. Bettan, jag gömmer. Och hennes nya friare. Pelle Blomberg! De är bara Pacquia Jaguaren. Jag måste gå ut ett slag så... Adjö så länge. Au revoir, madame. Oh. Det är en komplimang till er vackra kreation. Oh. Fan, ser du dåligt med er? Så talar en verklig gentleman. Det kommer du aldrig att lära dig, Ludvig. Tänk henne cyklar ända till Ljungby för att träffa. Vem är den där Pelle Blomberg? Det är den senaste friaren här i huset. Friaren? Bettan vill ju bara ha mig. Här är det inte frågan om vad hon vill. Här är det frågan om vad som blir lämpligast. Lämpligast? Hur är han den där Pelle Blomberg? Det är ju den nya postorderkungen i bygden. Han omsätter redan 300 miljoner. Kronor! Fan! Ja, men pengar inte allt. Det är det visst. Speciellt sen han har gräsat ner i mina affärer så de ligger som en ruinhög. Du ska kunna klara upp det här. Ludvig! Jag är chockad! Där ligger en naken kvinna i badkaret. En naken? Ja. Är det vatten i karet? Ja, det är klart. Då kan ingen begära att du ska ligga med kläder på. Min hustru säger att det ligger ett fruntimmer i badkaret. Nu är du i fel öra igen, Ludvig. Min hustru säger att det ligger ett fruntimmer i badkaret. Men det vore väl idiotiskt att lägga sig bredvid karet. Hon ligger där naken. Är det vatten i karet? Ja. Va? Ja. Men kära Ludvig, då badar hon. Ja. Det är fan, man kan vara dummer ibland. Ja, det var hur enkelt som helst. Hon badar. Vem är hon, Ludvig? Nej, vill du veta vem hon är? Vem är hon? Du menar hon i badkaret? Spara din döde fan! Det är min privatsekreterare som badar i badkaret. Tack, skrum. Jaså, herr Svantesson håller sig med privatsekreterare. Mina stora arbeten och arrangemang kräver helt enkelt detta. Det förstår jag så väl så. Kära Ines, jag ska genast be att hon skyndar på. Det är ingen boska ned. Jag har ändå några viktiga brev att diktera. Ja. Ut i mina filialer i London och Paris. Ja. Au revoir, madame. Det är en sån charmant karl.
Herregud, Pelle Blomberg är ju här när som helst. Vi måste göra i ordning här, Ludvig. Ställa till att här så vi... Sätt dig inte. Åh, oh, om du kunde gå ner lite i vikt så du vore lättare att flytta på. Gå ut i köket och gör i ordning teet så är vi av med dig. Och så ta av den där löjliga västen. Löjlige? Den har jag fått i present av Blombergs postorder. Ja, ja. När man tittar lite närmare så är den faktiskt riktigt snygg. Snygg? Stämmer ju för fan varken där uppe eller där nere. Håll igång. Känn på den kvaliteten, Blomberg. Nylonförstärkta i grenen. De blir inte lättsålda då. Och ni är så välkommen. Ja, jag vet att jag sällan är välkommen. Men jag vet också att jag kan betala inom 10 dagar. Jag går rakt på sak. Åh, det är så trevligt att ha dig här, Pelle. Ja, jag skulle väl tagit med mig blommor. Men de vissnar ju bara. Ja. Så jag tog med den här istället. Åh. Det är min nya postorderkatalog. Den står sig hela säsongen. Håll igång. Det är mitt valspråk. Håll igång. Kassa, kontor, lager, expedition. Håll igång. Var är farsan? Han är ute i köket och gör jag dig te. Farsan? Ja. Oh, herregud, då får jag gå och hjälpa honom. Mm, håll igång. Ja, men under tiden så skulle jag väl kunna få visa Pelle runt här i vårt lilla hem. Lilla? Ja. Jag ska tala om att när jag började min bana i en källare i Ullared. Ja. Då bodde jag i en spricka i väggen. Så här räcker nog till. Ja. Och det där, ja. Ja, oh, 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 porslinsgrisen, ja. Mm, hade jag med i 89-ans katalog. Ja. Made in Taiwan. Ja. Oh, oj, oj, oj. Oj, ja. Mm. Sålde bra. Ja. Riktigt fynd. Ja. Och Ludvig, han brukar säga att ett fynd är någonting man inte behöver till ett pris som man inte kan motstå. Helt ointressant vad han säger. Ja. Det intressanta är vad han säljer. Ja. De här gardinerna, Ines. Ja, ja, de är väl kanske inte så där. Lät jag själv väva upp i Indien. Jag är så förtjust i dem. 4,50 meter. Ja. Jag måste gratulera Ines till hennes goda smak. Håll igång. Han är omöjlig. Ja, det är möjligt. Jag ska gifta mig. Ja. När jag har passerat 10 000 paket om dagen, då ska jag gifta mig. Ja. Det har jag kalkyler på. Och mina kalkyler, de stämmer. Ja. I 10 år har jag slitit och släpat. Ja. Och inte haft tid med kvinnor. Nej. Men nu har jag avsatt några timmar i veckan. Och det ska jag ägna åt familjeliv. Ja. Bettan skulle passa precis. Och vad säger hon, Ines? Är hon för eller emot mig? Ja, kär lille Pelle, jag vet inte. Vet inte, då ska hon ner på lagret. Brukar jag säga. Ja. Bettan får det bra hos mig. Oh, ja. Jag köper en stor gård. Alla moderniteter. Ja. Guldfisk i poolen. Ja. Och som grädde på moset. Ja. Så får hon ur min katalog välja varor för 25 000 kronor. Sug på den, Ines. Sug på den. Ja. Ja. Nähe. Tiden går. Åh, ja, visst gör den det. Det här ger inga ATP-poäng. Nej. Ska vi slå till? Ja, vi måste väl prata lite med Ludvig också. Ludvig och hans stackars underkläder. Åh, ja, men han är alldeles strax här, Pelle. Skulle vi inte kunna gå ut i trädgården så får jag visa Pelle de underbara rosorna. Mm, ja, rosor kan vara fascinerande. Ja. Förra säsongen så köpte jag in 10 000-tals italienska plastrosor. Så. Sålde bra. Jaha. Sålde riktigt bra. Yeså. Nästan lika bra som de här julgrupperna i gummi från Polen. Ja. Håll igång. Håll igång. Ja. Det är en sak till jag måste berätta för Merlin. Ja, vadå? Det är nämligen så här att min fru har kommit hem. Jaha, var det hon häxan i badrummet? Ja, det var det nog. Jaha, jag sa åt mig att Blåkulla ligger åt andra hållet. Ja, nu vill jag inte ställa Sean i dålig dag. Så jag sa att du var min nya privatsekreterare. Ja, men så himla påhittigt. Ja. Vad får jag i lön då? Ja. En kyss kanske? Ja, kanske det.
Kan man få lite förskott? Jag ska genast ropa på Sean. Det är han som har hand om alla utbetalningar. Nej. Jag är inte intresserad av att inhalera någon fattig andedräkt. Jag vill ha min lön av chefen direkt. Nej då, det gör vi inte. Det var bara min privatsekreterare här som har fått sandkorn i ögat. Vi ska se om vi kan få bort det. Och det var en riktig bumling. Och där har vi den. Och det ramlade ner på golvet. Och studsa vidare här, ser jag in under soffan. Vi ska se här om vi kan hitta den. Chefen, jag kom egentligen bara ner för att be att få låna en telefon. Och du kan låna min. Den har jag fått till farsan. Ser man på om man har nalle? Nej, telefon. Betta. Merlin. Jaha. Hej. Jag tror inte vi har träffats. Hej, det tror inte jag heller. Bettan? Svantesson, jag är gammal skolkamrat med din far. Ja. Men jag tror jag sett dig innan någonstans. Hej, tror jag inte. Jo, du, jag har sett det i en film på en biograf eller något där du är skådespelare. Skådespelare? En skådespelare på våran altan. Och jag som alltid har drömt om att få spela teater någon enda gång. Jag kanske kan ordna en liten roll åt fröken Betta någon gång. Tack. Han luktar ju som min Svante. Nej, men det är ju Svante. Tänk om din fästman fick så se dig här stå på altanen och kyssa en vild främmande karl. Vad tror ni han skulle säga då? Ja, du. Då kunde jag ju säga att du hade fått ett sandkorn i ögat. Det vore väl inte ärligt? Ärligt? Den inte vet det har den inte ont då. Det är kanske mycket då som han inte har haft ont av. Ja, jag säger ingenting. Så har jag ingenting sagt. Men han är säkert mycket stilig, din fästman. Stilig? Det är riktig mes. En ynkrygg. Struntprat, dumheter. Och det vet inte du. Jo då. Eller nej då, menar jag. Inte alls. Men han är säkert trogen. Trogen som guld. Ja, vet du vad? Jag struntar i honom. Håll igång. Hej, Pelle. Hej. Håll igång. Är det varmt, ja? Jag mår inte riktigt bra. Kära någon, ni är väl inte sjuk? Skräm inte ihjäl mig, människa. Proppen har släppt nu. Han har bara åkt på en propp här. Ja, det kan hända. Ja. Ta lite Valium. Det brukar jag alltid ta mot allting. Ja. Jag tror inte vi har träffats. Va? Vad säljer han? Jag bjuder hälften. Blomberg. President i Blombergs postorder. Ja. Svantesson. Överpresident i olja, guld och linjaler. Och här kommer min privatsekreterare till mig presentera fröken Merlin. Är hon effektiv? Ja, det beror väl på hur man ser det. Jag kan bara se det på ett sätt. Håll igång. Det var värre trängseln på arbetsförmedlingen. Var har du teet? Ja, det har jag dukat upp ute i Besson där ute. Ja, men varsågoda, då går vi ut i Besson. Vad trevligt. Ines! Ja? Vad fan har hänt med porslinsgräsen jag fick på min 50-årsdag? Pelle Blomberg råkade slå sönder den, vadå? Pelle Blomberg? Jaha, då var det bara frågan om vem och gräsra som skulle sopa till först. Ja, nu är det du. Nu är det äntligen paus. Någonstans, mobiltelefonen är borta. Ja, men jag vet. Jag ringer henne. Man vill ju fixa till sig lite nu när det springer så många tjusiga främmande karar här. Jag ska höra vad Bettan tycker.
Hallå, det är Bettan. Hej Bettan, det här är mamma. Jag har fått sån lust att styla mig lite. Vad tycker du jag ska göra med håret? Ja, det är ju väldigt inne med fett stripigt hår som hänger fram i ansiktet. Det var det bästa. Karlarna blir alldeles till sig, förstår du? Ja, du låter konstig, Bettan. Gör jag? Ja. Gör jag? Hörs du bättre nu? Ja, lite konstig låter du. Magen bar. Va? Ja, magen ute. I din. Jesus. Och djupt urringat. Urringat, ja. Och tuffa skor. Och tuffa skor, ja. Nej, nu måste jag sluta, morsan. Bettan, vänta lite. Hallå? Bettan. Hallå? Äsch, vad sa hon? Herregud. Magen bar och urringat och skorna. Ja, men hur kan det bli då? Ja, kanske i alla fall. Ja. Oh. Ines Olsson. Vem? Från Skara. Ja, ett ögonblick då. Ludvig, det är till dig. Det är Bert Karlsson i Skara. Ludvig Olsson i den änden. Karlsson i Skara, det var sjöven. Det verkar som du riktigt har betet det fast i kalasbyxorna. Nej, inga 15 kronor 25 har jag sagt. Nej, inte 16 heller. Ja, vi möts på halva vägen då, 20 kronor paret. Ja, det är mitt sista bud. Nej, jag är ingen utpressare. Ja, du kan hämta dem på laget imorgon. Ja, visst. 20 kronor paret, 100 000 paret, det blir 2,5 miljon. Nej, visst fan. 2 miljoner, ja, just det. Sätt in pengar på mitt checkkonto. Jag väntar, tack. Vem var det nu han behagade vara så vänlig emot? En affärsvän bara. Ja, affärsvän. Fan, han kan inte ha några vänner. Vem var det? Det var Karlsson i Skara. Han ville köpa dina kalasbyxor och dig fick han. Ja. 100 000 par för 20 kronor paret. 20? Tänk på mina nerver. Skona mig från sådana skämt. Det är inget skämt. Han behövde dem. Ja, sålde de. Det är en struntsak. Enda problemet var att en mindre lyckad affärsbegåvning hade bytt ut dem för halva priset. Just nu, Ludvig, får en bank i Skara och de överföra 2 miljoner kronor till ditt checkkonto. Min käre svärson, jag älskar honom. Han är ju ett geni, ett snälla, ena övermänniska. Gifte sig med Bettan i morgon, skulle han sätta in dem på mitt konto? Ja. Ja, det har vi ju så det räcker. Ja, precis på öret så det räcker till aktier. Aktier? Vilka aktier? Jag har köpt lite aktier, det skulle egentligen varit en överraskning, ser du. Ta hit dem! Jaha, varsågod. Aktiebolaget hälsa hem. Jajamensan. Aktiebolaget hälsa, nu kan vi fan men hälsa hem. Det räknar. Vad ska jag ta med te? Jag tar med en te. Jag prutar en halv miljon. Pruta? Nej. Vad fan, har du blivit våldtagen eller? Nej, det är ju omöjligt. Detta är det senaste, Ludvig. Men det begriper väl inte du vad som är modernt, ditt gamla antika helvete. Det här tar fram djuret inom mig. Stäng igen lite på mitten då så inte det rymmer.
Svantesson här. Han kysser säkert sig för minst 2 gånger om dagen. Varför gör inte du det, Ludvig? Varför skulle jag göra det? Jag känner ju inte henne. Förresten är det nog bäst att vi låter bli. Skulle du kyssa mig på munnen så fick jag väl gå på antabus resten av livet. Vi två har inget att säga varandra. Jag kan undra vad du skulle säga, Ines, om jag gick ifrån det. Ta med dig soppåsen när du går. Ja, Ludvig, vi pratar bara lite gamla skolminnen om alla hans älskarinnor han hade på den tiden. Ludvig! Jaså? Det var sånt du höll på med? Nej, det är inte sant. Talar du sanning nu? Du ljuger. Jag ser på dig att du ljuger. Hur kan du säga det? Jag ser hela ut som vanligt. Ja, just det! Men Ines, här kommer din skolkamrat och hälsa på mig en liten stund och så kommer du riktigt skäla honom. Jaså? Du kör iväg med nu också? Ja. Nej, men jag vill ha honom för mig själv för den korta stund han är kvar. Eller han är kvar, menar jag. Nu blir du med mig ut i köket för vi två ska talas vid lite. Nej, vi har ingenting att tala om, sa du innan. Följer du med? Nej. Ska jag hjälpa dig? Då kommer jag med en gång. Avar. Så här lågt har nog aldrig mina oxier stått. De ligger nog lägre än hälsa hemma oxierat gällande mig. Jaså? Här sitter direktör Svantesson och pokulerar. Aktieaffärer bara. Jag sitter och funderar på om jag ska ta och sälja mina Pripps. Ja, har han mer än han kan dricka ur så ska han sälja. Köp och sälj, sälj och köp bara. Men köp inte mer än han kan sälja och sälj inte mer än han kan köpa. Håll igång. Är möjligtvis direktör Blomberg intresserad av aktier? Nej, de kan snabbt sjunka i värde. Och då kan man så att säga hälsa hem. Ja. Jag har hört att Blomberg är på friarstråt här i huset. Friarstråt? Friarstråt? Jag har gjort mitt val. Jag har gått igenom sortimentet med kvinnliga fruntimmer jag känner. Valt ut den kvalitativt bästa. Lämnat in mina offerter. Nu väntar jag bara på svar och eventuellt leveransdatum. Har han sett Bettan förresten? Nej. Nej, jag är kanske lite tidig. Jag är alltid i tid sedan den gången jag kom 2 minuter för sent och den där Göran på GKs norpade 18 000 råttfäller mitt framför ögonen på mig. Jo, just det. Fröken Betta var ju här, ja. Hur var det nu? Hon sa... Jo, ja, ja. Jo, hon sa att ni skulle vänta på henne i hammocken, sa hon. För hon skulle bli lite försenad, sa hon. Försenad? Farligt, farligt. Förutom den där olyckan med råttfällorna så har jag bara varit försenad en gång. I 2 veckor. Det var när jag föddes. Föddes? Ja, egentligen så jag född i en taxi i 130 km fart. Så från huvudet till midjan är jag född i Falkenberg och resten i Varberg. Ja, men om Blomberg skyndar sig ut i hammocken så kan jag säga att Bettan kommer alldeles strax. Ja, ska Bettan bli lycklig med mig så får hon lära sig att tid är pengar. Ja. Mitt motto är stressa ner. Men fort, håll igång. Stressa ut i hammocken då. Ska vi se? Ja, Merlin? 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 Mm. Var den ena i huset så ropas det så det skrik, säger. Ja, fru. Du har lurat mig, du. Gjorde jag kanske inte. Ludvig. Sa jag att jag hette, ja. Olsson. I efternamn, ja. Ludde. Ludde, ja. Charmör. Ja. Din lille charmör där. Ja, det var nog inte så med dig. Nej,
det var det inte. Nej. Och tro nu inte att jag attraherades av ditt utseende. Mm. Då hade jag väl behövt en starroperation. Ja, det hade nog varit lämpligt. Ja. Du är säkert gift också? Ja, det är säkert. En sak ska du komma ihåg. Att den natten gav mig ingenting. Det den gav mig fick jag gå till apoteket för att bli av mig. Så går det när man somnar utan kalsonger på en fikus. Du somnade i ett av mina blomsterarrangemang. Och de hade löss. Och där hör du hemma, ditt lilla kryp. Merlin, det var bra. Sean? Sean? Gå... Gå och bada. Ja, nu gäller det att smida medan järnet är varmt. Jaha, vad är det om? Är det avlöningsdags? Nej, det gäller framtida vecka. Åh, vilken härlig karl. Hur många får jag göra? Vadå? Utbetalningar. Men det har inte med saken att göra. Jag menar inte så. Men du, Merlin, har alltså möjlighet att göra århundradets klipp. Och det är man ju alltid naken för. Just det, jag såg ingenting. Ja. Jo, som sagt, jag har alltså pratat med Blomberg. Ja. Han håller igång an. Just han, ja. Han gick rakt på sak. Han sa, jag har aldrig varit intresserad av kvinnfolk, men för det går inte att sälja på postorder. Men jag har fallit pladask för Merlin. Det är prima första sortering, sa han. Håll igång. Första sortering. Ja. Så han såg det. Just det. Men du, skulle inte han gänga sig med dottern i huset? Jo, han hade ju tänkt det, men då hade han inte träffat dig. Nej, håll igång. Du, han är ganska tät den där hålligången, va? Tät. Han är fullkomligt nerlusad med pengar. Du kommer att få villa, bil, pälsa till förbannelse. Las Palmas, Las Vegas, Las av allt helt enkelt. Men en sak måste Merlin komma ihåg. Ja? Det är ju klart för Bettan att hon är ute ur spelet. Ja, ge mig bara 5 minuter med honom så. Perfekt. Just nu sitter alltså Blomberg ute i hammocken, va? Och när du kommer ut till honom så gör du... Så här. Ja, det blir bra. Det blir bra. Och sen gör du... Sen gör du... Så här. Ja. Och så här. Och kanske så här. Ja, fast du får inte släppa honom innan du känner att han styvnar. Oh. Eller mjuknar, menar jag, förlåt. Så skynda på ut i hammocken nu. Tänk på att det gäller en framtid i lyx. Om en kvart så kommer han inte att kunna leva utan mig. Han kommer tycka mer om mig än sina stålar. Ja. För dem tar jag. Ja. Adjö då. Och tack så mycket för den här gången. Merlin. Hur vore det med ett litet avgångsvedlag? Du löper... Jag löper. Du kommer. 2. I wanna be loved by you. Boo-boo. And nobody else but you. Du har en fruktansvärt humaner personalpolitik. Jag är vänlig mot mina anställda. Jag har du fått en hel näve grusögat denna gången, eller? Nej då, vi... Och vad menar hon med att jag kom 2? Det är... Skitsamma! Skör inte spriten! Var är Pelle Blomberg? Pelle Blomberg? Ja. Det är väl en märklig blandning mellan människa och hallänning. Nej, vet du att det är en redierkär. Och jag kommer att få flytta in i en stor gård och... Ha den där upphaken gramfonskivan i hela lagarna. Håll igång, Bettan! Håll igång, Bettan! Nej, fy för faro, säger jag. Vet du vad han är, eller? Ja, han var ju här, ja. Hur var det nu han sa? Ja. Jo, han sa att han skulle vänta på dig ute i hammocken, sa han. Sen sa han en annan sak, en mycket hemlig sak som jag tyvärr inte kan avslöja på något vis. Det var så här. Nu får jag kontroll över både Bettan och Ludvig Olssons damer och kläder, sa han. Du ljuger! Nej då, jag svär. Fan. Allt för Blombergs påstående, sa han. Du, jag ska nog ta reda på vad han har sagt. Bra, Bettan, ge han vad han tål.
Ja, då var alla krokarna utlagda och bara vänta på vad det nappar först. Nej, nu jävla. Nej, men varför är Ine så upprörd? Alltså, min Bettan, hon är giftasmogen nu. Ja, men hon har väl en fästman, en mycket trevlig man, lär det vara. Menar han Svarte Tornefjun? Ja, han heter så. Den ynkryggen. Ja. Tornefjun. Det låter som en hudsjukdom. Och nu när hon har chansen att få tag i en riktig kar. Påstående direktör Pelle Blomberg. Så sitter väl han ute i hammocken med er sekreterare. Men det har han inte gjort, vet du. Det säger jag bara. Vänta bara. Vänta bara. Vänta. Nu tar vi det väldigt lugnt, Ines. Nu tar vi det väldigt... Jag ska inte göra någonting för jag har tagit mig en valium. Men sen... Var är Hagelbössan? Vad skulle hon göra? Det var Westman hon skulle skjuta, tror jag. Skjuta? Vad fan har jag gjort nu? Det är sen han kom in i huset som allting har blivit som enda vän till varje dag. Ja, ja, han hade nog sett något i hammocken som han trodde han skulle förlora massa pengar på. Han hade la sett Pelle Blomberg sitta och kössa på din sekreteriska. Gjorde hon det? Jag menar, oj då, gjorde han det? Aj, du, det trodde jag faktiskt inte om honom. Titta det som jag sitter och håller honom och allting. Ja, men det är väl bra att veta då. Det är väl bara att glömma honom då. Glömma? Ja. Nej, du. Jag ska bara gå och snygga till mig lite. Va? För henne ska jag bräda. Idioten! Nej, så... Nej, så fan, jag begriper mig på för en timme. Jävlar! Håll igång! Åh, Pelle. Håll igång. Åh, Pelle. Jag har beundrat dig sen första gången jag såg dig. Din lilla spargris. Det är något så... Det är något så formidabelt över dig. Ja, jag vill inte skryta över mig själv. Men jag håller med. Du är den effektivaste man jag någonsin har träffat. Ja. Mm. Det var gott. Varsågod och sitt. Marilyn, du är den första kvinnan jag kysst. Sen jag slutar slicka mina frimärken själv. Då kysste jag en extra hjälp som satt där bredvid och slicka. Men det var segt. Du är... Dina läppar, det är fukt. Det är fuktigare. Välj vad du vill ur min postorderkatalog. Åh, Pelle, håll igång! Håll igång! Ja, jag skulle kunna gå längre. Jag skulle kunna gå så långt som att säga att jag älskar dig. Ja. Marilyn, jag älskar dig. Du är precis som jag. Rakt på sak. Inga hinder får finnas. När du kom till mig ute i hammocken så visste du precis vad du ville. Ah, det är sånt folk vi behöver i postorderbranschen. Saken är klar. Marilyn, vill du gifta dig med mig? Yes, sir. Oh, du kan engelska. Du kan jobba i växel. Marilyn, här har du min ärliga näve. Vi behöver inga skrivna kontrakt. Jag bara antecknar här lite. Klockan är 14.04. Om 36 minuter tar vi ut lysning. Vi gifter oss på lördag. Vi kan ha vigseln i personalmatsalen så hinner jag jobba lite på förmiddagen. Detta är Ludvig Olssons automatiska telefonsvarare. Allt är slutsålt med försök på Blombergs postord. Men man får inte vara dum. På söndag startar bröllopsresan. Flyg från Landvetter till... Paris. Åh, Paris. Ja, det blir bra. Då kan vi bevista den årliga klädmässan. Vi anländer till hotellet 12.05 från 14.00 till 18.00 den internationella klädmässan. Åter till hotellet klädombyte. Supé på... Maxim! Då går vi till Maxim. Nej, vi tar taxi. Det kan vi ta på firman. Så romantiskt. Du, vad tror du att dina släktingar kommer tycka om mig?
Mina släktingar ska inte tycka någonting. De ska bara sköta sin lönsömnad. Titta här. Här har det smugit sig in en 50-lapp bland pengarna. Så då är Marilyn nöjd då. Om jag är. Jag är helt fascinerad. Ja, nu tror jag det är bäst. Vi tar oss härifrån så fort som möjligt. Ah, jag har bara några små saker att packa. Ja, de är stora nog för mig. I wanna be loved by you. Just you. And nobody else but you. I wanna be loved by you. Hello. Boo boo be doo. Kom nu Pelle. Kom nu Pelle så ska du få höra refrängen. Håll igång! Var det dags för spindeln i nätet att krypa fram igen? Det här går ju som smått. Är inte Ines på krigsstigen längre? Jag måste försöka lugna ner mig. Jag blir så fruktansvärt upprörd, förstår han. Va? Ja, vad ska jag ta mig till med Bettan? Nej, men Bettan, va? Hur så? Först blev hon ju kär i den där mesen Svante Tornefjun. Och sen hon fick tag i Pelle Blomberg, ja, då visade sig att han är bara intresserad av pengar. Ja, just det. Om man slår ihop Svante Tornefjun och Pelle Blomberg så blir det ju... Då blir det ju för fan en ny Ludvig Olsson. Och han är så snål, Ludvig. Ja, du anar inte vad jag har fått utstå under alla dessa år. En gång var här en dam och bad om ett bidrag till ålderdomshemmet. Och Ludvig, ja, det var alla sagt att det var alla jävligt. Ja, det gör jag så gärna själv. Ta min svärmor. Och på vår bröllopsnatt, ja, när vi hade gått och lagt oss, ja, kan du ana vad han tar fram? Ja, eller nej, men jag då. Han tar fram sin räknesticka och ligger och räknar ut värdet på bröllopspresenterna. Och Bettan, hon kom inte till för 2 år senare. Våldtäkt. Våldtog han er? Nej, jag våldtog honom. Ja, jag ville ju så gärna ha barn. Och nu håller Bettan på att råka ut för samma öde. Stackars Bettan. Hon var rödhårig när hon föddes. Det var rost. Nej, jag måste ha mer valium. Det går inte det. Och förresten, vet han någonting som är starkare än en valium? Det är 2 valium. 2 valium, ja just det, tack. 2 valium, ja. Avar. Goddagens direktör. Hur står det till med den stora aktieinvesteraren? Hur vågar ni er hit igen? Ja, jag tänkte bara komma för att dela glädjen och kanske få en liten smula av kakan. Är ni vad vid att folk som ni lurar för 2 miljoner bjuder på kakor efter oss? Ja, nu förstår jag nog inte riktigt. Inte nog med att du är en svindlare. Du vill bli hyllad för det också. Ja, ja. Direktör, mina aktierna. Aktierna, ja. De var inte värda ett ruttet lingon. Ruttet lingon? Ja, men... Då har ni inte hört på radion. Ja! Ja, som direktör vet så kan människor hamna i såna här kriser. Ja, man kan bli slagen av samvetet. Och det är det som har slagit mig nu och det har slagit mig riktigt hårt. Jag hoppas du har drömt heller utan självaste. Fruktansvärt, direktör. Jag köper tillbaka aktierna allesammans. Jag får inte ro i sinnen för jag köper tillbaka dem. Köp tillbaka dem? Ni får 1 miljon. Det är samvetet, ja. Då har ni ju bara samvetet är 50%. Ja, det är inte så dåligt nu för tiden, ska jag tala om. Då kommer jag att förlora 1 miljon. Nej, 2. 2? Ja, om jag inte köper tillbaka dem. Men varför gör vi så här? Ja, det är för att jag vill ha rent mjöl på påsen. Rent mjöl i halva påsen då? Ja, det kan så vara. Jag gör helt enkelt. Jag stryker 2:an här och så sätter jag 1:a istället. Så, 1000 tack! 10 miljoner tack! Jag visar aldrig här med. Åh, Jesus, det är ingen fara. Imorgon så åker jag till Monte Carlo.
Och där köper jag en lustjakt och börjar lustjaga. Vi mötas, min vän, och vi skiljas igen. Men vi skiljs med ett leende. Oj, pappas! Då ska vi se hur det har gått. Först fick jag alltså 1 miljon mer för kalasbyxorna. Så förlorade jag 1 miljon på aktier. Eller gjorde jag det? De var ju värdelösa. Nu fick jag ju 1 miljon för dem ändå. Men min käre Svärson, jag älskar honom. Så du har redan hört? Jag vill ryktet frischa som en löpeld. Ja, nu har jag tjänat 1 miljon åt igen. 1 miljon? Ja. Det är ju sketpengar, struntsumma i korvur. Den senaste noteringen på Hälsa Hemmaktierna är 6988 kronor per aktie. Och vi har 1000. Det blir ju 7 miljoner nästan. Än så länge. Jag kände bara att det är den sista miljonen. Prata inte om korvur nu. Det var någon idiot som provade att dricka orga istället för klena på honom. Och han fick sån styvelse. Så när han vaknade på morgonen så rev han med sig både käringar och lakanet upp i luften. Och nu sa de på radion att japanerna är som galna trolja, som potenshöjande. Är han inte lycklig än? Nej. Eller jo, men jag får en konjak. En konjak? En konjak? Han kan få hela inredningen här om man vill. Min kära Svärson, han är ju ett riktigt geni. Det här ska jag... Ja, det är redigt det, Mia Tauchter. Ja, det är redigt. Det är Mia Tauchter. Ja, det är redigt. Det är redigt. Det är ju för fan slut. Ja, det är redigt. Det är Mia Tauchter. Jo, direktören. Direktera mig hit och direktera mig dit. Lodvig heter jag. Eller Lodde för honom. Inget annat än Lodde. Jo, du Lodde. Privatdäckaren var här. Privatdäckaren? Han går i självmordstankar vid det här laget. Det gällde den sista miljonen jag tjänade åt honom. Sista miljonen? Har du gjort en ny affär nu, din lille filur? Jag är illa. Privatdäckaren var här och fick köpa tillbaka aktierna för 1 miljon. Han fick köpa tillbaka dem. Säg att inte det är sant. Då ljuger jag. Ljuger du? Är det inte sant? Om jag säger att det inte är sant så ljuger jag. Vad fan säger du? Har du sålt tillbaka aktier eller inte? Jag har sålt. Jaha. Ja. Ja. Det finns 2 sätt att mörda en människa. Och jag ska börja med det ena. Han är inte värd att leva längre, din och karavagnar. Nu ska fan! Han tar botinken alltså! Där ute sitter det där stockholmska horaset och gör narr utav mig. Och det där Pelle Blomberg han håller med. Och det säger jag att det är tur att Ines Olsson har tagit 2 valium. För annars hade jag skjutit huvudet av han. Men nu ska jag hämta hagelbössan. Och sen ska han få en salva i röven så han inte kan sitta på ett år. Flytta på dig! Vad var det för en ras? Det gällde aktierna, direktören. Säger du aktier nog till, så gör jag potatismos av honom. Men jag fick ju inga aktier, det var ju fel kväll. Kanske i lilla lådan här. Ja! Yeah! Oh!
Vad var det i kuvertet? Postorderkatalog. En postorderkatalog? Ja, Blombergs postorder eller någonting. Bort med fosen, bort med fosen. Så du har alltså gett 1 miljon för en postorderkatalog? Skämta inte, jag har en dålig nerv. Ja, men samvetet, han är ju botat. Ja, det är ju mina aktier, jag har ju köpt dem. Har ni inte alls? Ni har ju köpt en postorderkatalog. Jag har papper på det. Har ni inte alls? Vi har bara ändrat 2:an till en 1:a här. Jag tycker ändå att i ärlighet... Vi ska nog inte prata så mycket om ärlighet, tror jag. Nej, kanske inte. Jag vill köpa tillbaka dem. Jag ska inte luras. Nej då, inte på något sätt. Jaså? Nej. Jag bjuder 2 miljoner. Pö? Ja. 3 miljoner. De är värda minst 7. Aj, som fan! Man kan skämtsamt säga att de har stigit i värde. Jaha, så då visste ni. Jag har vetat hela tiden. Du måste komma ihåg att du har ett affärsgeni att göra. Jag är besegrad. Farväl. Vi mötas, min vän, och vi skiljas igen. Hur var det sen? Vi skiljs med ett leende. Sputta fram och sina! Det är med aktier! Han har... Det är med aktier! Han har inga aktier! Skurka vatten, säger. Men akta er. När Ludvig Olsson blir argen, då blir han förbannat där. Han har inga aktier, Ludvig, de har vi. Ja, han gav mig en postorderkatalog istället. Han är din säger. Ta lugna ner dig lite, lille Lodd. Ta dig en drink, vaff. Fan som helst här någonstans. Då ska jag förklara. Ursäkta. Skulle jag kunna få ta en liten drink jag också? Kan du behöva. Tack så mycket. Det ligger alltså till på följande vis. Som jag förklarade så var ju privatläkaren där och fick köpa tillbaka aktierna. Men innan jag hann förklara att han fick en postorderkatalog istället så sprang du iväg. Menar du att du har vi aktierna nu då? Ja. Menar du att du har vi aktierna riktigt säkert nu då? Ja, med den lilla skillnaden att vi har dem 1 miljon billigare. Min käre svärson, nu älskar jag honom igen. Jepsen och Bettan fort som far, och vi har inte gått och förlora honom. Det ordnar jag. Hon är liker med Bettan, hon är liker med. Hon är trogen som guld. Men det är kanske inte värt att skicka iväg henne på konferens till Stockholm i alla fall. Just i hundan Marlin har vi ju glömt av. Vänta lite, det skulle ju du ordna. Har du någonting att komma med? Inte skit. Jag har ordnat det också. Har du ordnat dig mig? Det är ordnat. Och hon ska gifta sig med Pelle Blomberg. Jag saknar ord för att säga vad han är. Det är väl första gången idag. Vad är det bästa passet för kominet? Är det någon som har sett Pelle här? Skit i honom du! Jag skulle bara se vad pappa har ordnat här, förstår du? Här står den mannen som jag har utsett och giftade mig. Ja, din gamla skolkamrat Svantesson. Nej. Gärna det. Du får väl prata med din festman först. Den fjanten har jag redan glömt, vet du, köstminister. Nej, det går inte så. Det, ja, det är jag gott, det vet inte jag. Nu ska du höra hur du ligger till, förstår du.
För den mannen som står här, det är inte den mannen som står här. Där. Det är det ju visst. Om jag tar bort de här mesiga glasögonen, den redliga peruken, den fjantiga mustaschen. Så är det ju min lille gullefjul. Så du visste att det var jag hela tiden då? Det är klart att jag visste. Hela tiden. Du kommer Ines. Hjälp! Pelle Blomberg tänker skjuta mig. Men här säger du. Och vad får jag betala för dig? Att en människa kan vara så dum så hon tror att hon kan hota en postorderman. En postorderman som har gjort inköpsresa till Filippinerna, Korea, Taiwan. Jag är ända nere i Gnosjö. Var det stängt på Blåkulla? Titta, där är hon. Vampyren som kommer hit och stjäl friarna mitt framför näsan på oss. Ja, det är väl mer än vad du kan åstadkomma, kärring. Prata inte med mig. Prata inte med mig. Härmaspå också, skitapa. Oj, vad du spottar. Men nu jävlar. Kära Ines. Du kära inte mig en gång till, förbannade dyng Johan. Och det säger jag dig. Kom inte hit och fria igen utan ge sig iväg. Och ta med sig den där blodsugiskan. Jävla kypack. Ines. Ines, jag är djupt imponerad. Hon kan få jobb på min reklamationsavdelning. Pelle, Pelle, kom nu så går vi till spindelrummet. Jag är så upphetsad så att jag tror jag spricker snart. Spindelrum. Oh! Ja, kom fort! Håll igång! Att man ska behöva uppleva sånt här i sitt eget hem. Lugna dig. Nu behöver du inte vara arg, för nu är vi ju glada allihopa. Ja, men Ines, för nu ska du inte vara arg, för nu är vi glada allihopa. Är du arg så är vi inte glada allihopa. Nu ska jag presentera vår nya svärson här. Svante Julehår. Vad fan var du heter? Tone Fjun. Ja, kan man få en förklaring på det här? Ja, kan hon det, Fjone Thun? Men Betta, hur kunde du veta att det var jag som var din pappas skolkamrat? Ja, det får bli min egen lilla hemlighet. Det var roligt sagt. Den här sekreterskan då? Hur hänger det ihop med henne? Det var inte så roligt så. Hur hänger det ihop med henne? Det får bli min egen lilla hemlighet. Det kommer hon ju. Vad har hon gjort av Blomberg? Han vilar. Jaså, varför det? Det får väl bli min egen lilla hemlighet. Svante? Ja. Är det riktigt säkert att jag är den första? Ja. Åh, herregud. Hur har han klarat sig utan fruntimme så länge? Det får bli min egen lilla hemlighet. Ja, men Ines, nu har vi ju hemligheter allihop. Nu tycker jag vi ska skåla för ett lyckligt slut. Jag har nämligen en flaska här uppe. Här uppe. Här nere. Här nere finns det. Här finns det fan men ingenting. Vem har druckit upp all whiskyn? Nej. Vofa. Mm.
It's all right to be no drugs. Man säger att det ska förlänga.